Välkomna! Idag ska vi prata om säkerhet igen. Vi har gjort några videos om det. Däribland har vi gjort en genomgång av ESET Internet Security. Och det vi framförallt har fastslagit är väl att det är bra att ha en rapp och pålitlig säkerhetsmjukvara. Så att man hinner ta alla virus i god tid innan de kommer in i datorn. Och ESET Internet Security är ett väldigt bra paket både för din dator och för ditt surfande. Men de har ett ytterligare paket som heter ESET Smart Security Premium. Och det är den som vi har fått frågor på varför man ska uppgradera till den. Och det är det vi ska svara på idag, för den har ett par extra funktioner som är väldigt trevliga. Vi ska fokusera på två av dem, de två största. Och det är lösenordshanterare och kryptering. En annan skillnad innan vi hoppar in på de två stora funktionerna är att den också är plattformsoberoende. Internet Security är till PC och Linux och Cyber Security är till macOS, men Smart Security Premium funkar till alla tre. Och om vi börjar med lösenordshanterare, en tjänst som väldigt många använder men inte tillräckligt många, för det är en väldigt smidig tjänst. Det den helt enkelt gör är att du skapar ett bankfack för alla dina lösenord som endast har en enda nyckel. Och i det här bankfacket så är alla dina uppgifter hemliga, men de i sin tur kan skicka krypterat till hemsidor eller program som du ska logga in på. Och om du är, som till exempel jag själv är och antagligen många andra är, att de har varianter av samma lösenord eller rent av samma lösenord på många olika ställen för att kunna komma ihåg det, så riskerar du att om de hittar en av de lösenorden så kommer de hitta resten också. Och det här lösenordshanteraren då kommer in, då har du bara ett huvudlösenord och i det här fallet så skyddas det då av ESET, så det är lite svårare att hacka sig in på ESET än kanske några olika suspekta tjänster som du någon gång har registrerat på med ett lösenord som är likt det du använder som ditt huvudsakliga lösenord. Och det är därför vi verkligen rekommenderar lösenordshanterare generellt. Bara för IT-säkerhetens skull så gör det väldigt mycket jobbigare för de som försöker sno dina uppgifter. Sedan skadar det ju inte att det också gör hela din vardag lite smidigare genom att du inte behöver skriva in långa lösenord överallt, utan du kan använda dig av autofill-funktioner. Men nu ska vi ta och kika på just hur ESETs variant av en lösenordshanterare fungerar. Och så här ser det ut när du klickar upp Password Manager. Vi ska ju skapa ett nytt lösenordslager här. Men använder du redan en lösenordshanterare så går det att importera befintliga bland annat ifrån LastPass Premium, Dashlane och RoboForm. Men vi ska göra ett nytt lösenordslager så vi kör här. Och då tar vi på min klassiska wetest-eset@outlook.com. Har haft sedan barnsben. Sedan är det dags att skapa ett nytt masterlösenord, och det är alltså huvudlösenordet för att ens komma åt lösenordshanteraren. Så det här är enda lösenordet som du kommer behöva komma ihåg. Rolig grej är att de också har ett virtuellt tangentbord, och detta är för att man ska kunna köra antispion. Detta är helt enkelt ifall du har en keylogger, så ser vi här att muspekaren, ja, det är svårt för den att tracka, men du vet vilken av dem som du använder. Detta är helt enkelt för att göra det omöjligt att genom övervakning se vad du skriver in för lösenord. Men vi litar på vårt vanliga tangentbord, så vi tar det lite enklare. Och när du skapar lösenordet sen så kommer du få ett gäng kriterier som de tycker att du borde möta för att få ett säkert lösenord. Personligen tycker jag att du skulle kunna vara ännu hårdare än vad de är här och skapa ett lite mer avancerat, till exempel ha specialtecken och sådant. Kör ett så komplext som du själv kan komma ihåg så att det blir ännu svårare att komma in på ditt konto. Så jag tar... Så nu har vi nått 100% och det är dags att nöja sig med det och gå vidare. Så ska vi se ifall vi faktiskt kommer ihåg vad vi valde. Här är också... Viktigt, viktigt, och det här vill jag också påpeka hur viktigt det är, att om du väl tappar bort ditt masterlösenord så går det inte att återskapa. ESET har ingen som helst lagring av det här lösenordet, det är helt krypterat så de själva kan inte ens återskapa det. Så skulle du bli av med det så är du körd, så ha det i åtanke innan du tar alldeles för svårt lösenord, utan ta någonting som du ändå kan komma ihåg. Men vi kör vidare så ska vi se hur det här ser ut nu. Nästa steg är att välja vilka webbläsare du vill integrera med. Och det innebär att det kommer installeras en insiktsmodul som gör det möjligt för dig att autofylla allas. Och detta är helt enkelt tillägg som gör det möjligt att den kan autofylla dina lösenord. Så den här lägger vi helt enkelt till på respektive webbläsare och ser till att det blir aktiverat. När allt sånt är gjort så kommer ditt password manager se så här ut innan du har börjat lägga in grejer. Och här kan du till exempel då importera ifall du kört tidigare eller lägga till nya konton. Så här kan vi lägga till ett konto ifall vi så vill, men det går också att lägga till kontorna direkt i den webbläsaren som vi var i. Så när vi är här så kan jag lägga till det här kontot. Så jag skriver helt enkelt in vad jag har för namn och sen vad jag har för nuvarande lösenord.
Så lägger jag till det så fyller den i dina uppgifter och ditt lösenord. Så här kommer du aldrig behöva komma ihåg ditt lösenord. Men när jag kommer in här så vill jag ju byta lösenord, för jag vill ha något mycket svårare nu när jag inte behöver komma ihåg det. Så kan vi gå tillbaka till Password Manager-programmet för att kika på att det har dykt upp, och det har det. Om vi tar och redigerar här, så kan vi också se hur starkt de tycker det är. Så vi har 62%, så det är inte superbra. Så vi vill nog ta att generera ett nytt lösenord. Vi kör på 30 tecken här. Och här går det också att tillåta massa konstiga. Men det finns ju sidor som till exempel inte tillåter specialtecken. Men gör de det så rekommenderar vi att använda det för att göra det ännu svårare. Men nu ska jag inte ta och visa, utan nu ska jag generera ett nytt som ni inte kommer få ta del av. Så jag kopierar det till urklipp och så vill jag ta och byta till det lösenordet på min Outlook sen. Sedan så byter vi helt enkelt lösenord här på Microsoft-kontot. Så vi har vårt tidigare lösenord. Och så har vi då vårt autogenererade. Det har vi kopierat till urklipp, så det är bara att kopiera in här igen. Tar vi och sparar här, så kommer vi få ett väldigt mycket säkrare konto. Och det vi undviker nu då är att spara allting på till exempel Chrome här i webbläsaren, utan vi har ett mycket säkrare alternativ i vårt lösenordshanterare. Vi kommer aldrig att använda den. På samma sätt kan du använda dina appar, precis som du gör med webbkontorna, så kan du skapa ett appkonto. Här är lite mer begränsat i och med att det inte är alla appar som har stöd från början. Så här till exempel var det Skype och iTunes på vår dator som direkt kändes igen. Så om vi skulle skriva in vår inloggning och vår lösenord här på Skype, så blir det precis som med webbkontot. Att vi kan starta och autofylla våra konton direkt härifrån. Så när vi har byggt på vårt imperium med lösenord, så kommer vi ha en lista där vi då kan ha direkt åtkomst till våra konton. Så vi inte behöver ha det på webbläsaren. Sedan så har vi också samma funktionalitet fast för din personliga information och dina bankkonton. Så här på lägg till identitet så kan du då lägga till vart du bor, vad du heter och så vidare om du vill. För då kommer det här ligga krypterat och du kommer kunna autofylla de här formulären. Till exempel när du ska göra en betalning eller fylla i för att skapa ett konto på någon hemsida. Eller för nästa gång du ska köpa en ny ersättningstjänst på Inet. Men varför har du inte redan ett konto hos oss är då frågan. Så här har vi en mängd olika fält som vi kan fylla i beroende på vad det är vi ska använda det till. Men vi ska inte grotta ner oss för mycket i hur lösenordshanteraren fungerar. Förhoppningsvis förstår ni själva konceptet. Att det är ett litet bankvalv där man har alla sina godsaker samlade. Men bara du har nyckeln till det. Och den stora fördelen med att använda till exempel ESS variant är ju dels för att det är en av världens största säkerhetsföretag. Så det är ganska stor chans att de kommer kunna hålla dig absolut skyddad. Sedan ser du också att du inte har någon gratis variant som ligger online, utan du har det då i din ESS-mjukvara på datorn. Så det är helt enkelt en väldigt säker variant där du vet att dina uppgifter är skyddade istället för att det ligger på någon gratistjänst på molnet. Men det var en annan stor funktion som vi också ville prata om, och det är kryptering. Kanske låter väldigt avancerat, kryptering, vad kan det vara för något? Jo, det är helt enkelt ett sätt att skydda dina filer även ifall du skulle bli av med dem. Kryptering är ungefär som att man lägger om dina filer i ett pussel. Och det här pusslet är i princip omöjligt att klura ut hur man ska lägga ifall man inte har tillgång till nyckeln eller till mönstret. Och med ESS variant så är det bara du som har tillgång till den här nyckeln och de filerna som då kommer vara krypterade. Så varför vill du ha kryptering och vad ska du kryptera i så fall? Jo, det är helt enkelt av säkerhetsskäl. Både fysiska och virtuella attacker kan ju stjäla din information. Till exempel om någon snor din laptop på ett café och du har massa personliga brev, bilder, allt möjligt lagrade där. Eller om du till exempel råkar ut för en trojanattack eller ransomware. Både trojaner och ransomware går ju ofta ut på att man ska sno eller spärra in din information och försöka få ut lite pengar av dig för att du ska få tillgång till din information igen. Men om den här informationen som de snor är krypterad så har inte de någon som helst nytta av den, så då behöver inte du riktigt bry dig om att den är snodd heller. Men det har de bemött att man också kan göra flashlagringsbackupper här med ESS kryptering. Så med andra ord, kryptering är väldigt bra för allt som är känsligt. Vare sig om det är familjefoton, bankinformation eller någonting som du har skrivit ner på datorn. Det kanske är din nya novell som ingen ska få läsa förrän den är klar. Eller en himla massa samtal in till 1177. Det hade ju varit ganska bra ifall de faktiskt var krypterade, kunna tänka sig.
Och för att använda krypteringen här i Smart Security Premium så trycker du på Secure Data. Här kommer du mötas av två alternativ. Alltid en krypterad virtuell enhet. Och det innebär att det kommer skapas en partition här på datorn som endast är tillgänglig för den som har lösenordet till den här virtuella enheten. Sedan kan vi också välja att göra det här på en flyttbar enhet. Och då är det till exempel ett USB-minne är väl det man tänker på främst. Så om du har massa viktig information på datorn som du inte vill ska gå förlorad och om den skulle det inte heller finns tillgänglig för den som hittar USB-minnet att se eller göra något med, så ska du då använda det här när du gör din backup. Värt att tillägga är att om du skulle stoppa in det här USB-minnet i en dator som inte har Smart Security så kommer inte ens den mappen synas. Men om du stoppar in i en dator som har Smart Security så kommer den synas, men då kommer du behöva kunna lösenordet för att nå filerna. Men vi vill göra en virtuell enhet, så då skapar vi helt enkelt en. Så här bläddrar vi. Vi vill ha en på skrivbordet, säger vi. Vi vill att den ska heta Alla våra hemligheter. Så, alla våra hemligheter. Den ska vara 500 GB räcker. Värt att tänka på här är att när du väl har skapat den här partitionen så kommer du inte kunna öka eller minska den, utan den kommer vara i den här fasta storleken. Och här är det precis som i lösenordshanteraren att vi behöver ett huvudlösenord. Och det är väldigt viktigt, precis som i lösenordshanteraren, att om du förlorar lösenordet här så kommer de inte kunna återskapa det. ESET har ingen koppling till det här efter att de har lämnat över det till dig. Utan de ger dig helt enkelt verktygen, och har du inte skaftet med dig så kommer du tappa huvudet. Och när vi har skapat vår lösenord här då så ser vi att vi har fått en som heter Alla våra hemligheter här på skrivbordet. Och nu kommer ingen annan än jag kunna nå det som jag lägger i den här mappen. Och skulle de sno hela mappen och alla filer där i så kommer de fortfarande inte förstå vad det är för filer, för det är ju krypterat alltihopa. Värt dock att notera är att när du väl har öppnat en sån här mapp så kommer den agera som en vanlig mapp bara av praktiska skäl tills dess att du har loggat ut. Men jag skulle aldrig någonsin rekommendera att du lämnar någon dator olåst, oavsett vad du gör, för det är helt enkelt en dålig idé. Tänk dig själv ifall du bara går på dass där hemma men låter datorn stå olåst och din sambo kommer förbi och ser dina kontoutdrag på vilka datorkomponenter du har köpt och vad du har spenderat på dem. Då blir det ju tillbaka till singellivet, och det önskar vi dig inte, så se till att kryptera dina filer och signa ut ifrån ditt konto så att ingen kan komma åt dina allra känsligaste uppgifter. Och som ett hett tips kan vi också rekommendera att slå ihop de här två tjänsterna och till och med kryptera din lösenordshanterare eller den loggfilen. Så kommer det bli ännu mycket jobbigare att försöka sno åt sig dina uppgifter, och du kommer kunna sova lite skönare om natten. Och det var de två funktionerna som vi ville prata om, som är den stora uppgraderingen med Smart Security Premium. Det är två funktioner som vi rekommenderar alla att ha oavsett, men här får vi då ett väldigt smidigt paket. Så vi får hela paketet från ESET så vi vet att allt är tryggat och att allt kommer fungera. Men även ifall du redan har till exempel kryptering på din SSD, du har lösenordshanterare på någon tredje part och du har antivirus på någon fjärde och så vidare, så kan vi ändå rekommendera det här just för att få allt samlat på ett ställe där vi vet att det är säkrat och att det är fungerande. Och vill du veta mer om ESET Smart Security Premium så hittar du självklart länkar i beskrivningen nedan. Men annars får du ha det gott tills att vi ses i nästa video. Det hoppas jag i alla fall, för jag är Johan på Inet och vi ses då, hoppas jag, va? Och säger hej då!